På stjärten. Aj! Ni är skitstor! Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Hej på dig soffan! Halloj! Halloj du! Halloj du! Det var ett nytt intro. I alla fall, gott folk, välkomna till ett nytt avsnitt av Raft. Nu har ju vi dödat både det ena och det andra djuret här i våran värld här, va? Och vi har precis varit på den här ön med i Softies förra avsnitt. Och så det vi frågar oss själva är, hur får man explosivt pulver? Ja. Och då sa vi, nu orkar inte du och jag mer, sa vi då. Nu googlar vi. Och det gjorde vi. Och då sa Google, ner i vattnet med er, era små lusekofter. Där nere hittar ni pufferfishes. Och det gjorde vi. För att det var gas. Det var det som vi nästan dog av förra oss i Softies avsnitt. Det var den som hade prutt i sändaren. Jajamän, så det var inte jag som hade pruttat. Det var en pufferfish helt enkelt. Ja. Så det är det vi ska leta efter idag, bland annat. Men jag ska först göra en liten rolig sak här. Om jag kan. Aha. Ja, det kan jag faktiskt. Så, jag ska ta... Snälla, säg att vi har ett hajhuvud kvar nu. Eller har du... det tror jag. Ja, eller har du använt alla till... Nej. Nej, vi hade hajhuvud. Vi har björnhuvud. Och vi har falköga. Som heter Screech. Screecher head. Screech! Oj. Hej, Bjarni! Vi har dödat Bjarni. Ska det här avsnittet heta? Bjarni. Ja. Sen kan vi sätta en där och en där. Ska du nästan flytta den här antennen, tror jag. Sitter lite i vägen. Aj, sitter lite i vägen, gör du inte det? Ja. Jag flyttar den. Gör det. Och vi håller ju faktiskt på att bygga en andra våning här så att vi kan... Ah, gud, vad du flyttade den du. Ja, jag vet. Det har varit skitbra. Hela vägen dit bort. Jag vet inte riktigt vad mellantrofé själv. Ska vi ta... Aj, min axel. Kan vi göra Nej. Så? Nej. Men jag tror alltså hajen och fågeln tror jag är samma. Tror du det? Det är en stor. Ja, för du kan ju ha dem på huvudet. Nej. Ja, titta. Titta. Men du... Titta. Den där måste jag ha i mitten. Den där är ju jättespeciell. Den har vi bara hitta här. Den är faktiskt lite speciell. Gud vad trött jag blir ögat. Så, då behöver vi mer plankor. Vi borde kunna kutta dem. Så jag kan... Ja, jag tar ner träna här. Bra där, Lars-Olof. Ole. Så, då tar jag och fixar två stycken trofärskölda till. Jaha, trofärskölda. Trofärskölda. Nej. Men den andra, är det, undrar om det är fiskhuvuden då? Bam! Ja, det jag tänkte också på det borde nästan vara det, va? Bam! Eller så, det kanske går att få huvud från den där lilla jätten som hoppar. Just det. Det vet man ju aldrig. Jag tänker att det räcker nästan att vi har ett utav varje djur, va? Ja. Det blir absolut. Vad gör vi med andra? Ska vi det andra hästhuvudet här då? Ska vi lägga ner den i... Ja, men det, ja precis. Det gör vi som det är kompott då. Hajhuvud menar jag såklart. Så. Leta kottar. Vi borde egentligen ha en kista här uppe så vi slipper springa upp och ner för honung och sånt. Jag skulle vilja ha en kista här uppe för trä. Placera eller honung. Två. Placera honung. Så. För att det blir så mycket trä hela tiden. Jag gör en kista här uppe nu, gott folk. Är ni redo för detta? Nej, jag tror inte någon är redo för det. Behövde skrot tyvärr så att jag var inte ens redo själv faktiskt. Nej. Pinsamt. Ja, det är lite pinsamt för det faktiskt. Jag gör en liten kista. En liten rackare så. Ja. Skitbra. Gud vad det kokar här uppe. Folk har ju sagt att de inte vill ha så mycket off-cam videos. Det vill säga att de vill att det mesta vi spelar ska vara on-cam. Så då tar vi det i beaktning idag så försöker vi spela lite on-cam istället för att klippa så förbannat mycket som jag har gjort innan. Jag behöver stå här i 10 minuter, en kvart och vänta på att jag ska hila så att... Ja, då står jag och kollar på dig. Men du! Ja. Vad är det då? Det finns ju faktiskt ett till huvud. Vadå? Den du har på dig. Ja, just det. Den hade jag glömt. Den här är nog inte...
jättestor. Nej, man ser inte att jag håller. Ser lika stor ut faktiskt. Jag tror du får flytta på den här igen nu, så fan. Ja, men om du testar ta bort ditt huvud där. Alltså, du syns ju inte att jag håller i den här, va? Nej. Nej. Åh, oh, jäklar! Det var ju skitstor! Ja. Det var därför det gjorde så ont. Ja, men han var rätt stor när han kom och jagade också, det måste jag säga dig. Jaha, ja, det kanske var lite svårt att se när man stod så nära. Jag måste väl säga dig. Ja, det måste jag säga mig. Kolla, gott folk! Jag cool. Säger då det, alltså. Vi börjar få upp ett gäng... Kom du på något? Bjarni. Bjarni. Ser inte det här jättehäftigt ut? Nej. Nej. Okay. Så, nu ska jag hoppa ner i spat här och leta på en pufferfish. Griseknå, Bjarni. Akta, nu kommer hajen efter dig. Jo, tack. Jag ser det. Healar den, eller? Det vet inte det jag. Gör den inte, va? Problemet här nu är att varken soffan eller jag har ju simfötter. Nej, och de är alldeles för dyra. De är svindyra. Aj. Den är nästan död. Ja, hajen eller simfoten? Hajen. Åh, gud, vad mycket metall. Kutta dig. Han är död! Hon är död! Sweet. Ja, kutta. Jag menar, jag plockar upp. Ett till huvud. Ja, så vi kan lägga ner i maten sen. Ja. Tänk om det bara fanns en puff eller två pufferfishar här. Och då är vi rökta. Ja, då har vi wasted. Bokstavligt talat. Twice. Den här macheten, det ser ut som en vägskylt. Det står ju öster. Här är det nog en låda i vattnet snart, tror jag. Den så snart? Eller har du redan tagit den, kanske? Nej. Nej, för här skulle det kunna tänkas vara en låda, men här var det ingen låda. Jo, här nere är den. Åh, gud, hjälpe mig, vad långt ner det var. Jag måste ta anda luft. Anda luft. Andalusia. Skulle du behöva... Du har ingen sån. Typ. Nej. Det är så mycket metall på den här bergsvägen. Oj, jävlar vad skrot det var här nere. Är det något du kan ta? Alltså, du vet. Det var två lådor. Var det? Ja. Kasta inte ut något nu när ditt inventory är fullt. Det är inte fullt. Nej, inte än. Väldigt, väldigt snart. Det finns en risk att jag kommer dö här uppe, nere. Jaha. Jag simmar jättelångsamt! Ja, jo, man är inte så snabb utan fötter då. Åh, gud, jag kommer... Hur går det? Ja, det är ont nu. Det gör ont. Men så. Oh, gud, vilken fin båt vi börjar få, måste jag säga. Det får man säga så gott folk. Har du kollat in våran båt? Vi har byggt som fanken på den. Ja, det börjar bli ett par foundations. Det är snart en hel övervåning också. Ja. Problemet med det är att det tar sån tid. Ja. Ska vi? Hitta en pufferfisk. Nej, jag får se. Vart då? Inte döda den. Ja, du måste få se den. Sidan ön. Ja, jag kommer. Det är två! Jag kommer! Fan, jag har fullt inventory. Hold ya. Vänta, jag kommer. Vadå på andra sidan ön? Ja, jag simmar runt halva ön. Ja, jag kommer. Hur var det flashlighten gick på? L? Nej. Här är den ju! Lampa. Ja. Akta! Det sprängs! Ja, jag ser. Aha, fan också! Hur jag slog den? Ta den andra nu. Och sen måste du backa. Jag backar. Fy fan, vad jag tar skada ut av den här röken. Ja, de var jättefarliga. Aj, du vet vad du... Ja! Guts it! Jag tänkte säga, inte ta den! Nej, ja, men... Jag fick fan! En... Fan! Du! Ja. Vad? Nej, men gud, hjälp. Jag har den på huvudet nu. Ja. Gott folk, vi tar lite paus här så ska vi sova så det blir ljust igen. Vi är alldeles strax tillbaks. Så där som gott folk, då har vi sovit och gjort om den här lilla rackaren. Till explosivt pulver. Det var explosivt gegga man fick när man dödade den tonfisken, tänkte jag säga. Men blubbfisken, nu såg ju inte ni det eftersom jag inte fick riktigt harvesta den. Men, titta här. Ja, men jag tänkte jag skulle gå tillbaka till andra sidan ön och se ifall jag hittar den till. Den är riktigt ful faktiskt. Nu har jag ingen ammunition till den här pilbågen så jag kan lika lägga av med den. Jag tänkte jag skulle sticka tillbaka och se ifall jag kunde hitta en till som blubbfisk. Döda den så ni får se hur det ser ut. Och då får man en gegga som man sedan lägger i ugnen här.
och gör om till pulver. Men det första pulvret måste vi faktiskt ta och research här, tyvärr. Ja, tyvärr. Så då studerar vi den här rackaren. Okej, okay, är du redo? Ja. Bam! Ja, jag är redo. Nätpatron, lär dig. Där! Jajamän! Nice. Så nu borde vi, teoretiskt sett idag, kunna bygga en, den här nätpatronen och nätkanonen och försöka fånga geten som är på andra sidan ön. Det, du! Ja. Du skulle bygga en sån där jordplätt. Ja! Men... Det måste du göra. Just det. Det glömde vi. Det... Men det skulle vi göra först så vi ser hur, hur den ser ut och så. Det sa vi faktiskt. Vi sa vi borde göra en gräslott. Först. Ja, och sen glömde vi det. Ha. Ja. Jord. Ska vi se. Man tillverkar den så. Sen... Undrar om det är en ja. Plott per djur. Det är en planka är det. Ja, men om det är en plott per djur. God. Det är två jätter. Ja, jag såg det. Jag funderar på om vi ska ta med oss båda två faktiskt. Jag sett... Man kan para dem. Jag satte den mitt här uppe nu. Ja, är det gräs på den eller? Nej. Är det? Nej. Behöver du vattna den? Alltså, det är gräs på den. Väldigt. Ja, det står ju det. Behöver färskvatten nu. Så. Ja, då så. Vattna grödor. Nu är det fortfarande lika lite gräs, men det ser lite grönare ut. Det kanske är som tränare att ta en stund. Förmodligen. Jag tror vi ska sätta ut. Så. Nu låter den här hajen väldigt mycket här nere. Jaså? Ja, han är väldigt så. Otrevlig. Ja, du som sa det. Jag gick tillbaka hit där vi såg pufferfisken. Ja. Den andra. Ja. På natten där. Han är inte kvar jag eller? Jag ser den inte. Nej. Ja, jag ser den inte. Det är typiskt. Ja. Jag ska... Men jag ger inte upp, för vi måste ha mer. Alltså, då måste vi ha två ju om vi ska få båda. Ja, så. Nu ska vi se här. Jag tänkte att jag... Det är en låda. Alltså? Ja. Ta den så att du inte missar den. Ja, nej men jag tog den. Det var massa plankor och sen fiskgryta recept. Okej, vad bra. Simpel jag behöver mer plankor. Jaha, du fick ju plankor nu. Ja. För jag har nämligen satt ut två gräslottar här. Oh, det blir automatiskt större! Nice, det blir seamless. Coolt! Ja, då, här hittar de jag en pufferfisk. Ihop. Ska jag ta den, eller? Nej, jag kommer. Jag kommer. Ja, rappa på rappa då. Rappa kalja. Vart är det någonstans? Andra sidan, typ på samma ställe, fast långt, långt ut. Typ på samma ställe, fast ändå inte. Det låter den, som den en efter mig. Bra softisförklaring. Jag tänker att man kanske kunde skjuta dem med pil och båge, men jag vet inte fanken, jag tror inte att det... Kan du skjuta dem? Här är en get. Nej, det vet jag vet faktiskt inte. Sen måste vi bygga den här nätkanonen också. Ja, jag själv. Ja, jag kommer. Jag lockar in den här. Sidan. För den är efter mig. Den har aggro på mig. Den har aggro på dig, ja. Jag tankar. Ah! Han var immun, vet du. Ja. Jag är inte immun emot den där. Det kände jag förut. Jag är där vi hittade den förra nu. Ja. Vid all bambu så att säga. Ja, länge till vänster. Där är du, jag ser det. Du hoppar på land där. Ja. Men om du har pilbågen och pilar med dig så... Inte det. Nej. Nej. Okej. Okay. Ja. Nej, då var det inget. Nej. Du, det var här nere du hittade lådan va? Under... Nej, inte under det. Nej, det såg ut som ett riktigt bra ställe för en låda nämligen. Här är den ju! Ja. Vänta. Har du fötterna på dig? Jävlar. Jag har fel mode. Jag är ett tredje person. Jaha, det ska du inte vara. Nu är jag fågel låter. Här också. Va? Nej. Inte spränga. Vänta. Vänta. Nej! Men hur kunde det sprängas? Jag var ju långt bort ju. Ja. Jävla fisk. Skitfisk. Ja. Då får vi leta upp en ny. Ja, två till. Nej, en. Ja, två. Vi vill ju ha båda getterna. Men jag tror till och med att det finns tre getter. Undrar vad man kan få från dem. Mjölk, kanske? Ja. Nu spånar jag fritt där, så jag har ingen aning faktiskt. Ja. Men, nej, jag vet inte. Jag tänker ju att ull är ju någonting man vill ha, men det vet jag inte. Läder, kanske? Ja.
Fast det känns lite grovt att bara ta med sig jätter och döda dem. Gör inte det? Nej. Nej, okej. Okay. Man kanske kan göra kebab på dem. Men man kunde väl... Jo, man kunde göra armor om man hade ull. Exakt. Också. Men jag vet... Fast borde man inte kunna göra ull på get? Jag kan ju tycka det. Eller hur? Ja, men jag vet ju inte. Jag simmar runt här nu och ser ifall jag hittar någon mer sån. De känns ju som att de spånar om. Ja, vet inte det ja. Det vet du faktiskt inte. Vad jobbigt annars. Måste vi hitta en till stor ö? Det tog ju bara ett par timmar att hitta den här. Ja, det gjorde det faktiskt. Men, fast på andra sidan har vi inte letat i vattnet runt de andra stora öarna som vi har sett. Jo. Den första stora ön var jag brett mycket nere i vattnet faktiskt. Ja, så var det då? Ja. Det kanske man kan tycka att du borde ha sett en fisk om det var någon. Ja, och det tror jag inte att jag gjorde faktiskt. Nu har jag simmat helt varv här. Ja, nu är jag tillbaka. Gud vad mycket metall det är här nere. Ja. Jag ska faktiskt göra så att jag tar det. Jag ska åka ner och ta det. Ja, för det börjar bli lite dåligt med metall. Aj. Där ser jag hajen. Ja, just det. Jag vet inte om du skulle på något sätt... Och för en liten bro under vattnet. Ja, jag vet inte. Vad märkligt. Jättemärkligt. Ja, nu kommer hajen bita. Han missade. Jag dodgade han som en kung. Wow! Säg wow, kung är du! Ja, jag sa, säg det. Kung är jag. Jag letar vidare en stund då. Åh nej. Så länge han är på dig så kanske jag kan få leta i fred. Jag kuttade han två gånger. Ja. Han missar ju nu hela tiden. Vilken dålig haj. Och det är ju skitbra. Ja, så. Man kan äta vattenmelon under vatten. Nej, haj, sluta! Vad gör den? Han hugger. Är den dum mot det? Nej, han hugger på våran fälla. Eller flotte. Jaha. Ja, så att den är dum mot mig oss. Ja, ja. Så. Det är väldigt, väldigt tomt här borta i havet. Ja, då skiter vi den pufferfischen då. Nej, det var tråkigt. Vi måste nästan ta lite paus till att se om de respawnar faktiskt, ska jag tycka. Ja, så vi kan få dem där jätterna. Det tycker jag väl att vi gör faktiskt. Okej, nu sa vi att vi inte skulle spela off-cam här hos folk. Men nu var vi tvungna att göra det. För att vi googlade lite där och pufferfischen var inte... De respawnar inte tyvärr. Så man var tvungen att ta sig till en helt ny ö. Och då har vi gjort det. Och det har typ tagit 20 minuter. Så att det hade varit jättetråkigt att se det och få följa med på 20 minuter bara. 20 minuter med båda motorerna igång också. Ja, 20 minuter med båda motorerna igång. Vi har egentligen bara typ samlat material och byggt... Det är en till fågel. Åh, ja! Eller, ja... Nej, jag har ju ingen vatten. Nej! Stäng av motorerna. Nej, jag kan inte komma dit. Nej, då gör jag det. Ankaret. Ja, jag har ingen varken vatten. Jag dricker rätt på alla kokosnötterna här. Gris! Åh, jävlar vad stor han är! Är den då? Den är ju superstor. Den är ju målad på kroppen också. Okej, den var väldigt stor. Den är ganska stor. Ja, jag såg det i tredje person. Den är jättestark. Kan man hoppa över den, tror jag. Nej, fan, ta dig! Du lurade den åt mig. Jag gick åt den. Kolla. Jag skulle liksom dodgea den, du vet. Hej, grisikno. På skärten. Aj! Ni är skitstor. Och stark. Ja, visst. Och mycket. Där drog han. Ska du ta den? Nej. Nej, inte jag. Okej, jag tar den. Jag tänker att det är bra med köttet så vi kan... stackable food, så att säga. Absolut. Vildsvinshuvudet där kan vi lägga i... Det är en liten insjö här. En liten insjö. Lägger vi ner den där. Så. Där! Fan.
Jag gjorde en liten en sån här stege, gott folk, så man kan komma upp. Satte ut en tills vi kan ha mer granar och gjorde hela den här rackaren. Så när vi väl kan få pufferfish-shitset där. Ja. Så kan vi, ja, precis. Det var ju därför vi åkte hit. Ja, så kan vi fånga djuren och sätta dem här inne på gräset. Det. Nu hör jag en gris, tror jag. Va? Nej. Nej. Nej, det var jag. Okej, det var du. Ja. Du, gott folk. Get! Jag okej. Okay. Gott folk, jag undrar om vi ska göra lite mera järntackor och fjädrar. Om vi ska göra lite mer metallpilar så att vi kan döda den här... Den där fågeln. Ja. Ja, för den gjorde jätteont. Jo. Men var det järn till dem? Jo. Aj fasen. Ja. Vi har väl inte så mycket kvar, va? Vi har inte jättemycket, nej. Det kan ju visserligen... Eller ja, det finns ju här någonstans. Men jag, det gör det ju runt ön, definitivt. Jag gör ett gäng för vi behöver döda den här rackaren. Så tar vi den igen. Lägger över den skiten. Lägger över den. Fick inte plats där. Aj! Oh shit, vad rädd jag blev. Här kommer en haj. Så, den hajen dog! Gjorde den? Ja. Ja, nice. Muerte. Dedo. Muerte dedo. Men du, skulle du kunna foka på pufferfisharna eller? Ja. Så ska jag kolla vad de här sakerna kostar att bygga. Får du foka på fågeln? Ja, skrot och en bult till. Jag tänkte jag skulle ta och... Skrot och bult, herre. Skrot och bult. Så. Här ja, har men jag bult, fokar. Ju. Tackar. Och så behöver vi den där plasten som jag undan precis. Nice. Lägger över den där. Nu har jag gjort en nätkanon. Ja. Ah, det kliar örat. Gud hjälp mig. Så. Sen behöver vi explosivt pulver och sten. Åh, vad tur att jag inte slängde all sten där då. Ja. Sten finns ju också här, men det är inte så roligt att plocka kanske. Nej, men det finns gott om sten här. Ja, det gör det. Det finns mer sten än vi kommer att ha explosivt pulver i alla fall, så mycket kan jag säga. Jep. Hajen tar vi och placerar i här. Det som vi också skulle behöva ha mer av är ju honung. Men då behöver vi nog hitta en sån ö med björnar på, sån metall. Mm. För jag tror inte att det finns där på de här öarna. Gissa jag på. Det är sant. It's true. Vi skulle behöva i alla fall en sån nät explosive medelkits. Ja, helst två. Nej, kolla här! Vad är det här? Va? Vadå? Det är lite kalkon, gott folk! Det är lite kalkon? Ja, tupp kalkon. Det är säkert dom man får ägg av. Kan jag hugga ner det här trädet? Ja, det är sant. Nej, kunde jag inte. Aj, här är det ju någon som har varit förut, märker jag. För här kan man hoppa upp. Nice. Här är någon som har bott på den här ön. Alltså, hur svårt ska det vara att döda dem där? Jajamän, här är någon som... Det här är ju massa saker, goda saker här uppe på ön. Har du varit här uppe? En vända. Ja, du var uppe. Det är någon som har byggt ett fort här. Tog du den sista som var uppe? Ja, det var ett gångjärn och... Ja. En bult. Jag säger, här är geten i alla fall. Nu ska jag säga. Alltså, jag vet inte hur man dödar pufferfiskarna. Har exploderat dem igen, eller? Två stycken. Nej, men chilla då. Så ska vi se ifall det går att... Ja, jag hittar ingen fler. Än. Nej. Jag vet inte hur... Kan vi försöka skjuta med pil och båge, kanske? Ja. Ja, om jag hittar någon så. Så annars vet du fasen, då bara sprängs. Ja, men... Sen vet jag inte om man har samma reach med macheten, för mitt spjut gick sönder, så jag har bara macheten. Ja, men chill. Varför kan du inte bara göra en nytt spjut då? Ja, men jag tänkte att macheten kanske var starkare och det gick fortare att döda dem. Ja, hur känner du för det nu? Ja, det... Det går definitivt inte snabbare. Nej, jag tänkte att den skulle vara vassare, starkare. Aj! Eftersom den var ganska dyr att göra. Hon träffar ju mig med sten hela tiden, den här fågeln, alltså. Ja, den var jätteirriterande. Puff. Men mer än två pufferfiskar lär det ju finnas här, gissar jag. Ja, här är en. Ah, shit! I got one. Ja, då ska vi se om jag kan ta och skjuta den med min pil och båge då. Ja. Pil och båge. Jag är vid kusten. Okej. Okay. Hittar du mig då? Det kan... Det är nog någon kista i vattnet här också, den. Tror jag. Ja. Men... Ha!
kan inte riktigt ta den just nu. Jag har träffat den 4 gånger typ nu. Kom här, fågel lille. Ja, jag ska bara döda. Jag ska bara döda. Han är startad. Hon. Ja. Nice. Nej, gud hjälp mig. Nu missar jag alla pilar jag hade här. Så, det här måste den bara vara en träff bort kan jag tycka. Så känner jag nu, gott folk. Ja, du skulle ha räknat. Jag gjorde det 5 gånger. Ja. Jag är nedanför fågeln. Fan. Bakom den nu. Ja, och då vet jag vart du är. Ja! Yeah! Dead! Hon dogade. Ja. Hon rullar runt. Hon rullar. Här är hon. Hon ligger på rygg. Oj, ja. Oj, oj. Gud vad död hon är. Så. Aj, aj. Hon eller han. Upp och ner. Jag tar dig. Så. Fjäder, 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 fjäder. Rå kycklingklubba. Rå kycklingklubba och screecherhuvud. Nice. Vi måste kutta alla träd och mangogrejer här på den här ön sen. Ja. Men kom se. Jag är på väg. Si. Det var jättetråkigt att stå och hålla den här. Ja. Jag höll på att simma upp på land, den lilla rackaren. Ja, jag ser den här. Såg den. Ja, där. Lys på den. Ja. Stå still. Tropiden försvann. Ja. När den nuddade vattnet. Förmodligen. Har du spjut? Vänta. Ser du den ens? Jag tror... Fan också! Bågen gick sönder! Ja. Vänta, vänta. Vi stick därifrån. Jag tror jag har simfötter och grejer på mig. Eller någonstans. Ja. Här. Så. Kan du lysa? Ja, jag gör det. Fast inte så länge till. Uh-oh. Där träffar du den. Och den jajamän, bara... den pep till. Vänta, vänta. Jag har ett spjut. Jag tror att det är... Jag kommer med spjutet. Lys på den. Ja. Jag tror det är typ 3. Vänta, akta dig. Ja, men den är inte efter mig. Oh. Så! Oh! Nice! Jag har lite ångest där kan jag säga. Ja, jag såg det. Oh, gott folk, nu är vi satt. Nu sticker vi tillbaka till båten, smälter den här rackaren, sover och så återkommer vi när vi har gjort en nätpatron så vi kan fånga geten. Ja. Ja. Så där som gott folk. Då var det sista för idag då. Ja, så fort vi har fångat djuret. Nu kan det ju vara så här att det här är ju första gången vi använder den här pistolen. Ja. Så här ser den ut. Den är ju ganska cool. Det är ju en gasbehållare med någon sorts gaffel längst fram som någon riktmedel. Och sen är det ju någon sorts konservöppnare som man håller i, eller skruvmejsel tror jag det. Aha. Nej, det är nog okay. En skiftnyckel. Ja. Den är rätt ball i alla fall. Man är ju men du vet ju inte hur den funkar. Jag vet ju riktigt. Inte hur den funkar riktigt. Så det finns ju en viss risk för att jag kommer missa djuret. Ja. Vi hoppas ju inte att du gör det, för nu finns det inga fler pufferfiskar här. Nej. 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 Så därför får jag springa väldigt nära djuret här nu. Ja, ja, det lär du ju göra. Jag vet inte ens vilken man skjuter på. Är det... Mus 1? Ja, jag får väl anta. Jag får väl anta det. Och så vill jag inte att den ska vända precis när jag skjuter, eller? Nej, det är ju svårt att veta i förväg om den gör. Jag knockar han typ. Okej. Okay. Ska du börja släpa med honom då? Jag håller han! Gör du? Jag håller han! Vart är geten? Jag håller han. Ja. Jag håller han. De kunde man inte få ull av. Vänta nu. Du fram. Ja. Nej. Ja. Är du? Nej. Nej, jag menar nej. Man kan inte få ull ut av de här, men det skiter vi för att vi vill ha en get ändå. Ja, vi vill ju ha lite sällskap på båten. Ja, någon som vi kan prata med. Softie ser ut och hugger ner alla träd här, så att vi kan få med oss alla träd och leta upp alla vattenmeloner och ananasar och bär och sånt. Och tyvärr så hittar vi inga mer pufferfischer här. För helst av allt så skulle vi också vilja haft med den här kalkonen som springer här. Ja, det hade varit mysigt. För jag antar att man eventuellt kan få ägg ut av den. Jag vet, det är lite oklart. Det skulle jag i och för sig kollat upp, det gjorde jag inte. Nej. Ullen däremot, gott folk, får man ifrån lamor. Och vi kollade längst upp på berget där för att det stod så här. Men uppe på bergskullarna så kanske det finns lamor. Men det gjorde det inte där. Nej, jag tror att vi har varit överallt flera gånger nu. Ja. Så. För att vara på säkra sidan. Ja, nu släpper jag den här. Ja, hoppas den inte rymmer bara. Nej, den står här. Gör den det? Ja.
Jag har döpt den. Och man kan lyfta... Haj. Haj. Haj, haj, haj. Man kan lyfta upp den igen. Med handen bara? Ja. Men ditt nät är försvann nu. Ja, ja, min nätpatron är tom nu. Nu är den oladdad. Men vi har en get! Ja. Som ut och går. Kan... Vet du vad? Det är ju jättebra. Jättebra! Tumme upp för det. Såg du cringe ut, det hörde jag. Ja. Jag tror vi ska tacka för oss idag. Det har hänt jättemycket idag. Vi har satt upp alla de här sakerna. Vi har fångat pufferfishar, dödat dem, gjort explosiva saker. Vi har fångat en get, vi har dödat vildsvin. Vi har gjort massa roliga saker idag. En hel del. Det har vi faktiskt gjort. Men gott folk, vill se mera Raft? Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in. Och kika in morgondagens avsnitt. Så ses vi där. Ha det gott! Hej då!